Det är kvistar och löv som kommer från naturen, så de är riktiga. Och så gör jag smyckena där på av silver och koppar. Och sen så blandar jag ut det med lite pärlor och kedjor. Jag heter Linda Gustafsson och jag kommer från Göteborg och är smyckesdesigner. Grejen är att jag namnger aldrig mina kollektioner. Mitt företag heter Smyckorama. Min kollektion består av silver och kopparsmycken blandat med pärlor mestadels. Lite kedjor och så. Och det är kvistar och blommor så att de är helt unika. Det var en väns vän som tipsade mig och jag tyckte det var en jätterolig idé. Så jag knoppade ihop något lite snabbt och det var jättekul. Jag träffar mycket nytt folk, får dela ut många visitkort och ha kul.